där? Apelsin. Och där då? Docka. Vad är det? Banan. Vad är det där? Vagn. Vad står det där då? Vad sa du? Skor? Vad står det där? Nej, vad står det där? Ja. Cykel, ja. Bra. Vad står det där? Kan se vad står det? En gång till. Ja, var har man den någonstans? På huvudet, ja, mössa. Vad har man där då? Var har man den någonstans? Där har man jackan. Vad står det där då? Vad står det? Nej, vad har man? Byxor. Byxor. Där har man byxor, ja. Och vad är det för något? Fot, ja. Ja, och vad har man där då? Vad är det för något? Hand. Hand. Ja. Och vad är det för något?